Ledsen, men... Oj, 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 vilken räddning av vår... Ja, verkligen. Här kommer det också ett läge för danskarna på högerkanten med Gymkjær som skjuter på första med Olsen. Plockar. Mycket ytor vi ser här. Och det kommer också 1-0 för Danmark. Stolpen. Ja. Det är den som lustig tillbaka med bollen just nu. Oj, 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 små marginal. Han tappar bollen i egen straffområde. Mycket farligt. Han får upp den ut till dansken. Spelar över smart. Hopp. Och där har vi 2-0, tyvärr. Klarar tyvärr inte att spela ljudet. Och det blir lite oturligt. Tittar vi i djupet där? Där har vi den. Ja, det är bra. Det är bra. In med den då. Fransson. Försök hitta Isak. Där har vi den. Perfekt. Så ja! Snyggt. Ja, just nu. Han kommer nog stanna där. Det gäller att inte släppa in. Där har vi den. Nej, han får faktiskt upp den själv. Nej, där får man sig för mycket och han stysar runt. Nej, det blir stött. Nej, det får inte ske. Nej, vi får inte se just den situationen. Vi har alltså en 3-1-ledning just nu till Danmark. Där har vi ett bra läge för Isak i alla fall. Han gör en skottfint. Han tar den själv och i mål! Underbart, Joel. Det är skönt att vi får med oss lite flyt. Där har vi Isak på bra läge. Och passar över också. Härligt att se Tankovic. Det är helt underbart. Han gör... Nej, vi har Isak på bollen just nu. Foppa går i djupet. Får han den? Det får han också. Kan han lägga in den? Oj, det är en Schmeichel som kastar sig. Det kommer ett sista läge. Isak går ut och bollen. Första stolpen. Passningsspelet direkt här, det är det vi gillar. Nej men Ekdal, bra. Forsberg släpper in det till Isak. Bollar och oj, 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 så ja, Joel! Vilket mål han gör. Vilken dragback alltså. Ja, det är kolla helt underbart här. Nu hör vi också publikens jubel här, va. Här har vi bra läge för Marcus Berg. Skott på första och det... Källenskapsspelet också. Mycket folk där uppe. Det är ju 6-7 pers uppe i straffan. Ytor! Oj! Hoppsan! Vi tar det lugnt för inte Forsberg. Så skapar ett ytor. Han är förbi! Och han har mål! Där har vi 4-0. Vilken boll! Ja, det är en fantastisk boll. Och det är inte offside. Det finns folk. Spela vidare eller skjut. Oj, oj, oj. Och det är mål! 5-0! Det är applåder. Där är matchen slut. Det är över. Sverige tar 3 poäng mot Danmark. Ja. Vi vänder det här och det är ju fantastiskt kul att både höra och se. Emil, han är inne i straffområdet just nu. Får du ytor med Andersson. Vända honom! Den går och det går folk i djupet. Och den kommer också lång där. Nu ska vi se Marcus Berg. Ta den löpning. Lite flyta kanske. Väldigt, väldigt bra. Tar sig ut via kanten. Kan hitta in också. Forsberg på bollen just nu. Dragback. Hittar in den också. Där har vi den med lite oof. Och det är därför. Här kommer det ett bra läge. Bra löpning. Aj. Oj, vilken härlig räddning av Olsen. Ja, nu gäller det att gå för det. Gå för det. Lägg den. Där har vi den. Alexander Isak. Kubbar i djupled. Målvakten i Norge går ut. Jarlstein, vad gör han? Vi ser. 0-0. Ja. Nej, jag tycker det... Vi förtjänar minst 1 poäng. Jag tycker Emil helt klart förtjänar 3 poäng. Nu kör vi! Då har vi Göran där. Nu är det i alla fall på kanten. Han har Ekdal i mitten också. Och där
Forsberg, och Forsberg från ytan i mål direkt, Joel! Så vi ska se, vi ser liksom, han var nära på att tappa den lite där första anfallet, men vi börjar rulla runt där. Han hämtar bollen i nätet. Helt underbart, vilket distinkt av den. Tittar in den där, det kommer ju också Isak, och det är nära att få den, men han hittar ju också möjligheterna, ytorna, och det kommer det skott som bort, oj! Oj, kunde mitt nej, men vad är det som möjligt. Händer? Det är inte möjligt. Det är inte möjligt. Fast det första han gör med chippen är ju fantastiskt fin. Det är självmål. Hittar också ytor där inne. Men det är bra, två avslut. Isak, här kommer de i bra i fart också, bra djupledslöpningen, Isak igenom! Och den har vi ett tag! 2-1 med det! Ja, det är underbart. Det behöver inte vara så mycket krångligare än så. Nu är det farligt, nu gäller det att ligga rätt. Nu har han ytan. Kommer den här i kanten, det är mycket hård pressen. Håll det sista nu! Det är inte över ännu, det är inte över ännu. Men nu där har vi det. Ja.